Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hållorna på, släppa all stress idag. Bastugrödor är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hämta på så svett in bara i. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hållorna på, släppa all stress idag. Bastugrödor är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hämta på så svett in bara i. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Stay till lackar, ja, ja.